När du loggat in i 1177 Vårdguidens e-tjänster, klicka då på din vårdcentral eller den mottagning dit du önskar skicka ditt önskemål om förnyat recept. Väl inne på mottagningens kontaktkort, välj förnya recept. Börja med att läsa igenom texten i rutan Viktigt. För att se hela texten kan du behöva klicka på Visa fullständig information. När du läst igenom texten, kryssa i att du har tagit del av informationen. Fyll i ditt aktuella telefonnummer, eventuellt frikortsnummer och giltighetstid på frikortet. Fyll sedan i namnet på det läkemedel du vill förnya receptet på, beredningsform, styrka, dosering och namnet på den läkare som har utfärdat receptet. Om du vill förnya fler läkemedel så klicka på Förnya fler läkemedel. Fyll i namnet på läkemedlet du vill förnya recept på, beredningsform, styrka, dosering och namnet på den läkare som har utfärdat receptet. Ange om du tycker att medicineringen fungerar bra och om du har några biverkningar av medicinen. Ange sedan om läkaren får ta del av din läkemedelsförteckning. Fyll i eventuell ytterligare information och när du är nöjd klicka på skicka. Får då en bekräftelse på att receptönskemålet är skickat till din mottagning. När ditt önskemål om förnyat recept har blivit hanterat får du ett svar på din sida i 1177 Vårdguidens e-tjänster under ärenden.